farsa har en verkstad som ligger precis bakom en gammal övergiven herrgård. Det är typ värsta urskogen och det är perfekta stället att tälta på. Vi kommer garanterat att få vara helt ensamma. Bara vi två. Ja, hallå? Hej! Hej, pappa. Vet du var Max är någonstans? Nej, vadå då? Är han borta, eller? Jag bara undrar vad med dig. Han kanske är hos någon kompis. Jag ska ringa runt. Just wanna feel you, take it all you want.